Staden är ett konstverk. Ett konstverk under ständig förnyelse. Vi är nu i stånd att expandera utöver alla hav och alla världsdelar. En mängd framsteg och uppfinningar blir härigenom uppnåeliga för den stora massan. Människor kommer att bli oändligt mycket lyckligare, rikare. Ja, vi skulle göra en mängd framsteg. Och många uppfinningar. Som författaren på mitten av 1800-talet förutspådde. Fruktbarhetens gudinna ser ut över Stockholm. Grannen vid hennes sida, Merkurius, visar barnet handelns och fartens möjligheter. De står här uppe på taket till ett av de två kungstornen. År 1905. Ett djupt schakt sprängdes genom Brunkebergsåsens gruslager från istiden. Ett helt berg forslades bort för att ge Stockholm en ny gata och en modern profil. Det blev Kungsgatan med affärsstråk, neonglitter och biografer och Europas första skyskrapor. Ordet skyskrapa, molnskrapa, användes första gången i en amerikansk uppslagsbok 1891 om en stor byggnad i Chicago. Chicago växer varje dag, till och med på söndagarna och på nätterna, fot efter fot, meter efter meter. Glittrande som relikskrin. Som katedraler i sten och betong. Här fanns pengar. Exporten av spannmål och boskap från Mellanvästern krävde snabba beslut. Banker, försäkringsbolag och kontor måste ha nära till varandra före telefonens och bilens tid. En djup grund av granitblock. Ett ytterskal fylld av detaljer från den europeiska arkitekturen. 12 våningar. En viril kraft, en verklig man
som en av Chicago-arkitekterna uttryckte det. Det högsta huset i världen när det stod färdigt våren 1888. I det inre en ljushall för att ge de många små kontoren dagsljus och mötesplats. En konstruktion av järn och glas, bladguld och marmor och gjutjärn. Kom, låt oss bygga en stad åt oss och ett torn vars spets räcker upp i himlen och så göra oss ett namn. Vi kunde eljest bli kringspridda över hela jorden. Då steg Herren ned för att se staden och tornet som människobarnen byggde. Och Herren sade: se, de är ett enda folk och har alla enahanda tungomål, och detta är deras första tilltag. Härefter ska ingenting bli dem omöjligt, vad de än beslutar att göra. Och Babelstornen blir mäktigare och allt högre. Precis här, där skyskrapor nu finns, låg gigantiska sädesmagasin och stora maskinfabriker. Branden började en dag i oktober 1871. En ko stångade till fotogenlampan när Mrs. O'Leary skulle mjölka, och elden spreds över hela Chicago. Några dagar senare var affärerna igång igen. Denna lilla träbod är början till de första skyskraporna. Många av dem byggdes av svenska invandrare. Arbetslöshet, depression och hungersnöd drev människor från Europa på flykt. Amerika var det förlovade landet. New York, det nya Jerusalem. Drömmen om staden. Förändring. Framsteg. Förhoppning. Livet vill stiga upp i höjden. Livet vill blicka långväga kring och ut över glädjande storslagenhet. Det är därför livet behöver höga höjder. Och det är framförallt affärslivet som trängtar efter överblick och höga höjder. Kapitalets livskraft. Att synas. Katedralen, den högsta byggnaden i den gamla världen, var till en början förebilden. Och de tidiga skyskraporna har alltid...
alltid en avslutning som knyter an till gammal europeisk arkitekturtradition. En miljon fönster i den blå himlen. Det är en vintergata som nedstiger på jorden. Du befinner dig mitt i den. Varje fönster, varje människa är ett ljus i skyn. Det är arkitekten Le Corbusier. Han kom att bli de höga husens tillskyndare i Europa. New York har blivit juvelen i de universella städernas krona. En stor diamant. Hård och torr. Gnistrande. Triumferande. I en rutnätsplan med den gamla indianstigen tvärs över och den stora parken i centrum. En landsbygd inflyttad i staden. Central Park, en av de tidigaste stadsparkerna i världen, från mitten av 1800-talet. I Paris tättbefolkade arbetarkvarter anlades vid samma tid denna park, Butte Chaumont. En galgbacke, ett kalkbrott, förvandlades till en konstgjord fantasivärld djupt inne i Moder Jords innandöme. Den nya naturparken ska ge människorna i staden en kortvarig motsvarighet till vistelse på landet. En hälsobringande kontrast. Pildammsparken ligger på utställningsområdet för Baltiska utställningen från tiden före första världskriget. I gamla Malmö var det ett ljust minne.
den romantiska parken som den i Paris blir en del i en tydligt planlagd park med utställningsrum och blomsterträdgård, paviljonger och en gräsplan av samma storlek som stjärnplatsen kring triumfbågen i Paris. På Skogskyrkogården i Stockholm finns tystnaden och det svenska landskapet i nyskapande form. Här börjar öppna havet. Här börjar det härliga äventyret. Må vi vänja oss att betrakta döden som en form av livet. Den vi ännu icke förstår. Denna strävan att leda de sörjandes uppmärksamhet mot naturen och finna tröst i naturen är hemligheten med Skogskyrkogården. Den ger oss avgränsade, tydliga bilder av liv och död och återliv. Urformen för alla parker är den engelska herrgårdsparken från 1700-talet. Haga vid Brunnsviken i Stockholm är en av de vackraste. Den är anlagd för Gustav den tredje av arkitekten Fredrik Magnus Piper. Trädkronorna inramade rummet och fångade in himmelsljuset. Man skulle snart varse bli en ny intressant utsikt. Det skulle ge en lustfylld aha-upplevelse. Inte kunde arkitekten Fredrik Magnus Piper ana att denna lustfyllda aha-upplevelse 200 år senare skulle vara så här. Glasskyskraporna kommer att stiga upp från marken som kristaller. Rena och transparenta. Mitt ibland trädens lövverk. Le Corbusiers beundran för skyskrapan i New York delades av många arkitekter på 1950- och 60-talet. Tunnelbanan är navelsträngen mellan moderstaden och en ny liten stad på gammal jordbruksmark, Vällingby.
med hyreshus och radhus och höghus samlade i små grannskapsgrupper. En modell för planering som hämtades från 20-talets Amerika. V-tecknet, segertecknet i centrum. Kyrka och fontän på torget. Som i Vienza. Trappgata som i Siena. Gatlyktor i en ny estetik. Och köpcentrum. Arbete, fritid och bostad på en och samma plats. Det var 50-talets dröm om den goda staden. Stadsplaneraren arbetar, liksom trädgårdsmästaren, med levande stoff, med det som växer. Vällingby har under 90-talet fått en modern motsvarighet utanför Köpenhamn, i Ballerup, planerad i dialog med de boende. Den gamla europeiska staden tjänar som förebild med monument, stadsrum och torg och portalen. Renässansens arkitekter har än en gång fått ordet. En stadsplanerare ska framhäva byggnader som är vackra och ger staden ett ansikte. Platsens sidoväggar, fasaderna, bör förskönas med pelargångar och loggor. Staden ska vara en ram för många planer genom århundraden. Man bör eftersträva den ideala staden. Mönsterstaden. På dessa idéer byggdes också Tapiola, skogsstaden utanför Helsingfors. En komplett liten stad på jungfrulig mark. Ett modernt samhälle i laboratorieskala. Naturen är det primära. Om huset flyttas en aning mot söder sparas flera vackra träd. Grusgropen ska omvandlas till vattenbassäng. Stadscentrum ska vara helt fritt från genomfartstrafik. Helikopterbil blir säkert allmän år 2000.
Naturen har de vackraste och billigaste ornamenten. Dekorationen sköter naturen om. Vid sekelskiftet kommer mer än halva jordens befolkning att leva i städer. Natstråk. Grönytor. Frisk luft. Fri rymd. Gångtunnlar. Förfabricerade element, betong, glas, vitt, fri rymd, frisk luft, ljus, projekt, masskommunikation, massproduktion, hygienisk, modern, modern, hygienisk, massproduktion, masskommunikation, projekt. Stockholm är den enda huvudstad i världen som inom sina gränser har en levande vildmark. Vårt liv i städerna skulle försumpas om det inte vore för de omgivande ängarna och skogarna. Vi behöver vildmarkens styrkedryck.